Hej och välkomna till ett avsnitt av Kodsnack. Och det här är första gången vi inte bara spelar in ett avsnitt av Kodsnack så här tidigt på morgonen, tror jag. Jag tror inte att det är det är sant. Det har aldrig hänt förut. Nej, precis. Och dessutom så sänder vi live på vår YouTube-kanal. Och tyvärr så är det så här att jag jättegärna skulle vilja berätta för er allihopa. Gå till den här YouTube-kanalen och subscriba. Men nu är det så här att det är lite förvirrat. Inte så lite faktiskt. Nej, det är väldigt förvirrat för att vi har två YouTube-kanaler. Vi får försöka länka till den som är rätt helt enkelt. Mm. Och den som vi faktiskt klarar av att sända live på. Och så ser vi om det funkar för framtiden också att vi kör det. Och om vi någon gång kan lista ut var den andra kanalen kommer ifrån. För det vet vi inte just nu. Eller vi minns inte. Nej, och det är den som har flest views. Det är liksom det som är lite. Såklart. Så vi vet inte riktigt vad den. Vi är skitbra på det här med social media. Det är liksom verkligen våran grej. Måste man säga. Det är ju sociala medier och marknadsföringspodden. Men sen vore det jätteroligt att höra vad folk tycker om det här också. Och särskilt ni som lyssnar live nu då, om det här är någonting som ni tycker att vi ska fortsätta med. Jag vet att vi har sänt live förut bara ljudet. Men det är ju lite roligt för mig att faktiskt vara på video med dig också. För att det är inte så ofta vi ser varandra. Nej, det är väldigt roligt. Tyvärr. Men så är det. Mm. Idag tänkte vi prata först lite grann om ny hårdvara som jag har. Och sen även om lite så här modern cloud som YAML och Kubernetes. Det finns en anledning till det, att jag har landat in på att göra en massa sånt med fördelen. Så jag tänkte att jag skulle prata lite om det. Särskilt från mig som har väldigt dålig koll på sånt där modernt grej. Japp, färska ögon på det. Precis. Men först, innan det, är allt bra med dig? Ja, det tycker jag. Nu har jag börjat komma in i det här med att jobba igen efter semestern. Det tog ett par dagar, som det brukar. Jo, det var väldigt sega första två veckor, måste jag säga. Sen börjar det ordna sig. Mm. Kör ni fortfarande hemma mycket eller är ni på kontoret nu? Det är fortfarande mer hemma än det var förr i tiden. Men det är ändå en del som är på kontoret, har jag förstått. Jag hade ju tänkt åka in för att nu är vi fullvaccinerade och sådär. Sen dagen efter att vi hade fått vår andra vaccinationsdos så kom 9-åringen hem och var hängig och testade positivt. Åh oh, nej. Så var så här, ja, men vi stannar väl hemma ett par dagar till då. Det sjukaste var ju att sen började jag känna mig hängig också. Men jag testade negativt flera gånger. Så att jag lyckades nog bara få någon slags helt vanlig förkylning. Jaha. Det känns också extremt exotiskt. Men de finns ju fortfarande. Oväntat på annat sätt. Ja, men exakt. Ja, men det var, jag antar att det har gått bra för henne för att ja, visst. De klarar ju sig ganska bra. Ja, men precis. Hon var ju mer uttråkad än någonting annat ganska snabbt. Mm. Så att det var ingen fara. Ja. Så det är bra. Ja, skolan är igång här. Vi har klarat oss ifrån både förkylningar och andra virusinfektioner än så länge. Ja. Men det ska jag väl inte säga för mycket om, för då är det väl det första som händer här. Ja, jo, det är väl att de ringer här mitt i inspelningen från skolan eller någonting sånt. Precis. Men det är också, man märker ju också att nu när barnen har kommit upp i börjar närma sig 10 år så är det ju inte alls lika mycket att det dras hem de här förkylningarna på samma sätt som det var på förskolan och förskoleklassen och sådär, utan det är ju lite mer lite mindre och sånt nu för tiden som tur var. Hårdvara. Ska vi prata lite hårdvara? Det är spännande. Jag har köpt en ny laptop. Och jag höll på, jag hade en liten diskussion här i våran Slack-kanal. Förresten, om man inte är med i våran Slack så ska man gå med i våran Slack. Ja. Man kan mejla oss till info@kodsnack.se så skickar vi en inbjudanslänk till våran Slack. Och det är där också vi säger att hej, nu kör vi live. Så det är liksom ett bra ställe. Vi kanske borde twittra ut det också, men jag kan inte säga att jag har min Kodsnack-twitter här framme. Så att, det kan vi tänka på nästa gång i alla fall. Precis. Jag diskuterade för att jag behövde köpa en ny laptop för att min gamla laptop som är 3 år vid det här laget, det är en Razer Blade 15 tum
som jag hade innan. Och jag tror att vi diskuterade det när jag köpte den. Ja, jag tror det också. I Kodsnack också. Och den har ju funkat bra, men nu på senare år så har trackpaden slutat funka. Man kan inte klicka trackpaden längre. Ah. Så jag har fått ställa om den till bara så här touch. Jag hatar att använda touch to för att klicka. Ah, särskilt när man ska dubbelklicka och sånt där. Jag vill gärna högerklicka på touchpaden för att få... Så den har liksom lagt av. Det går inte att trycka ner den alls. Så det är ju någon mekanism där under som har lagt av. Sen har webcamen lagt av. Och så funkar det inte L-tangenten. Om man inte liksom snurrar runt den lite grann så här och sen trycker ner den, då funkar det. Hade du inte jobbat så mycket med LLVM och sånt så hade det varit lugnt. Men... Nej, precis. Exakt. Det hade varit lugnt då om jag inte hade behövt använda L-tangenten. Nej, men så att det var dags att skaffa en ny. Plus att på företaget så skickar de ut nu är det här den nya policyn. Det har alltid varit lite förvirrat för mig för att jag har ganska många datorer hemma. Jag har laptopen. Och sen har jag min Threadripper. Och så har jag en Mac Mini. Och liksom allt det här är ju betalt av jobbet då förstås. För att det är ju sådana saker som jag behöver. Men då har det alltid varit förvirrat. Det har varit förvirrat för att vi har inte vetat om jag ingår i den här 3 års refresh-cykeln. Just det. Och det har varit liksom... inte helt uppenbart då. Men eftersom vi har anställt en ny HR-ansvarig så har hon faktiskt börjat så här skriva ner alla sådana här saker som som vi bara har funderat på innan. Och kom vi fram till att om man behöver ha en annan dator förutom laptopen i jobbet så är det liksom en annan expense helt enkelt. Mm. Och det är någonting man får ta med sig. Så då var det tydligt då att jag kan köpa mig en ny laptop. Och så som det funkar på Plex då så är det inte så, det här är den laptopen du får, var glad. Utan vi får spendera upp till 3500 dollar. Så 30 000. Ja, just det. Typ. Och så får vi köpa det som passar oss bäst. Mm. Så jag tänkte, ja men då får vi kika runt lite grann då. Och tanken med en laptop för mig, jag behöver laptopen när jag sitter på coworking space, där jag inte är så jätteofta. Men sen flyttar jag runt rätt mycket här hemma. Jag sitter nere när hundvalpen är ledsen och jag sitter hemma hos mina svärföräldrar när vi är där. Jag sitter i stugan när vi åker ut dit och så vidare. Så jag behöver ju ha en laptop som är hyfsat bra, men den stora CPU-kraften ligger ju i min Threadripper. Mm. Så jag använder ju väldigt mycket det här VS Code Remote hantering. Ja, det är coolt. Så mina krav på en laptop var att ja, men den ska vara liksom snabb nog för att hantera att kompilera någonting utan att jag blir helt vansinnig. Mm. Så ett tag sedan så innan jag köpte Razer, jag bytte faktiskt till mig Razer genom att sälja min Dell jag hade innan. Jag hade en XPS 13. Ja, just det. Men det var en 2-cores, 4-thread Intel. Och jag har varit helt vansinnig på den maskinen. För så fort jag drog igång någon slags kompilering så bara stannade ju hela datorn, vet du. Ja, så då valde jag den där Razer Blade 15 istället för att den hade en 6-cores CPU då. Mm. Och den har funkat bra. Problemet med den har varit att den blir extremt varm. Ja. Och fläkten kan gå igång även fast den bara idlar här på sidan av skrivbordet. Tråkigt. Så det ville jag liksom verkligen se till att jag... Och då när jag googlar runt så inser jag att det är... det man vill ha då, det är att man vill ha en AMD-CPU. Okay. För då kan du få upp till 8 cores. Men de har också mycket bättre... vad heter det? Power management, alltså energihantering. Så att alla säger att om du vill ha en tyst men kraftfull dator så är det en AMD-laptop. Och det är ju verkligen så här...
Ja, men det känns 5 år sedan så var det ju liksom ingen som hade kunnat tänka sig att man skulle välja AMD för att få någonting som var lite mer effektivt än en Intel-maskin. Men nej, så är livet nu för tiden. Intel har det inte enkelt. Nej. men också så tänkte jag, det första jag tänkte var faktiskt, nej, men jag köper mig en MacBook med en M1-processor. Då får jag ju i stort sett en fanless. Just det. Men så vet jag ju att för det första så är det ju så att mina utvecklarkollegor sa, nja. För vill du använda någonting som inte är Xcode så är det fortfarande sisådär med Homebrew och det är flera paket som inte funkar på M1-an och det blir bättre hela tiden men det är fortfarande inte riktigt där. Ja, okej, så allt du behöver finns kanske inte än. Nej, plus att nu har jag ändå vant mig så pass mycket vid att köra Windows. Mm. Att det skulle vara väldigt besvärligt att ha Mac också och synka alla program och alla settings och alla kortkommandon. Ja, det ska man använda CMDC istället för Ctrl-C och liksom. Och så ska man ha då skillnad mot min workstation och min laptop. Så jag kände så här, nej men jag vill nu faktiskt fortsätta köra en Windows-dator. Plus att om jag hade velat köpa en Mac-laptop nu så skulle jag egentligen behöva vänta tills de släpper sina nya ryktade som ingen vet när de kommer. Nej, för att de har fortfarande ingen större än en 13-tums MacBook Pro. Och den är också begränsad till 16 gig tror jag. Ja, det är den. RAM. Det är den. Och typ inte så där jättemånga portar jämfört med vad en proffsmaskin skulle kunna. Nej, precis. Och sen så är det ju så här att det är absolut inget minus om min laptop klarar av att köra Destiny. Det är liksom det är bara plus. när man är hemma hos svärföräldrarna och sådär. Så att jag började titta runt och då började jag med, för jag tänkte, nej men jag kanske ska ta någonting, för Razer är ju kanske inte kända för att vara mest tysta och energisnåla och kallast, utan det är ju en gaming-laptop i grund och botten. Så det kanske finns något bättre ifrån Lenovo eller ifrån Dell eller liknande. Mm. Men det är väldigt svårt att hitta premium-laptop som har en AMD-processor. Mm. Som är som ser okej ut. Ja. För det är väldigt många gaming-laptops som jag absolut inte skulle vilja sitta med på coworking. Nej, just det. Inte för att jag bryr mig så jättemycket om hur saker ser ut, men alltså allvarligt talat, det finns gränser för hur de ser ut. Och att hitta någonting som har en AMD-processor var inte helt enkelt. Det är inte så många som har, jag tror väl att det fortfarande är så här att många av de här tillverkarna har väldigt fina deals med Intel och det kanske inte är så att de vill alltid byta till en AMD-processor för Intel gör deras liv lite svårare. Ja, precis. Den klassiska. Så, ja, men precis. Så det slutade med att jag tittade på den nysläppta Razer Blade 14. Och det är en 14-tums laptop. Jag kan faktiskt, för er som tittar på video. Just det, premiuminnehåll. Ja, så ser den ut som en Razer Blade fast den är 14 tum. Och jag la upp en bild i Slack som vi säkert kan lägga till sen som visar skillnaden mellan 14 tum och 15 tum. För jag tänkte, det kommer ju vara ungefär samma storlek. Det känns faktiskt som att den är mycket mindre. Det är häftigt. Ja, men den har, jämfört med min gamla Razer så är den smidigare, den är lite lättare. Den är extremt tyst. Oh. Jag är faktiskt förvånad, för jag trodde ändå att det kommer nog låta lite igen, men jag tittade ändå reviews och sådär, och de sa att den är tyst liksom. Och den är verkligen knäpptyst jämfört med, så länge jag inte slår igång någonting då. Men och när man börjar stressa den så låter det mycket. Men i alla fall i vanlig surf och sådana saker så märker jag ingenting. Plus att jag såg att det fanns en rekommendation. De här Ryzen CPU:erna kan ju turbo-boosta ganska mycket. Mm. Och det kan man stänga av. Ah. Och
jag kan säga att jag märker ingen skillnad, inte ens när jag har kört igång ett spel på den. Den enda skillnaden jag märker är att den inte blir lika varm. Ja, det känns ju som det kan vara värt, värt det. Ja, precis. Så det var en enkel, man fick göra lite registry hack i Windows för att stänga av turbo-boosten. Men det var ju enkelt fixat i alla fall. En stor skillnad också är att det här är en 1440p-skärm. Mm. Jämfört med min gamla som var en 1080-skärm. Även fast det var en större skärm så har den mycket fler pixlar. Och färgreproduktionen och just att man har fler pixlar gör att den känns mycket, mycket trevligare. Det är någon i livechatten här som frågar om tangentbordet är bra. Och det kan jag säga att jag tycker fortfarande att Razer, det är bara likadant med den gamla, att de har några av de bästa laptop-tangentborden. Jag tycker de är jättesköna. Mycket skönare än några Mac-laptop-tangentbord jag testat. Och en helt annan värld jämfört med den Lenovo som min mamma har. Vilket jag knappt kan, jag tycker det är läskigt att skriva på den om jag ska vara helt ärlig. Ja, men precis, jag har känt på HP-laptop som har gett mig samma känsla, så det är inte bra. Och sen en stor fin trackpad som är nog också en av de där sakerna som var väldigt svårt innan med Windows-laptops att hitta en trackpad precis. Som faktiskt är i närheten av lika bra som Mac-laptoparna. Jag tror inte att den är precis lika bra som Mac-laptoparna, men den är definitivt mycket, mycket bättre än många Windows-laptops som jag har testat. Så än så länge, efter 2 veckor, supernöjd. Jag har kompilerat, jag har jobbat på den, för jag har suttit nere en del. Så jag har jobbat en hel dag på den. Både med extern mus och tangentbord och utan. Jag känner mig nöjd. Jag har raidat i Destiny på testat alla de viktiga grejerna, vet du. Ja, men exakt. Det funkar bra. Vad får man för batteritid? Är den något? Ja, det är faktiskt häftigt. Jag har varit faktiskt förvånad. När jag satt där nere och jobbade och bara liksom körde remote emot min Threadripper då. Så satt jag hela dagen utan att koppla in den. Så 6 timmar ungefär. Inte dåligt. Nej, det var faktiskt himla bra. Så länge jag inte... Det kommer lite frågor här i chatten. Det första är, varför kör jag inte Linux på den? Jag har kört Linux på laptops, på desktops mycket, och jag lägger för mycket tid på att hålla på och fippla med drivers och uppdateringar som har pajat, och jag vet att det har blivit bättre, men i mitt stora hela mitt liv så har jag förlorat för mycket tid på en kernel-uppdatering som gör att det slutar funka och sätter den i suspend eller liksom sådana saker. Jag tror, ska man ha en Linux-laptop får man köpa en laptop som är från System 76 eller någonting som är fullt stöd och funkar. Men min erfarenhet är, jag lägger för mycket tid på att hålla på med Linux istället för att hålla på med jobbet. Jag har kommit till den delen av mitt liv där jag inte tycker att det är värt det för min egen del. Men sen kör jag ju Linux på alla mina huvudlösa Threadrippers och grejer här. Det här körs det Linux överallt. Och sen kör jag VSL också. Så jag trycker ju upp terminalen och så har jag ju en Linux i Windows. Och som funkar jättebra. Gustav undrar, hur är det med värmen? Så länge du håller dig till att göra de enkla grejerna, webbsurfa, köra remote med VS Code, alla de bitarna, så är den tyst och kall. Jag känner inte av att den... Jag tror inte ens fläkten kör förrän jag börjar lasta den. Det är så vanligt. Kör jag hårt med den, ett spel, eller om jag kompilerar någonting, då blir den blir varm, men den blir inte så att jag inte kan ha den i knät.
men den, då låter fläkten rätt rejält också ifall jag kör det under en längre tid. Den är inte tyst när man stressar den. Nej. Tobbe säger 14 timmar, säger specken. Mm. Jag tror väl att man kanske kan få 14 timmar om man drar ner screen brightness till 1 och stänger av allting annat. Jag vet inte, 14 timmar känns orealistiskt. 8 timmar kanske man kan få i normalt användande, vilket jag är helt okej för mig. Ja, men det är ju det. Alltså, kan man klara en dag så är det ju... Då är man ju någon slags tröskel, känns det som. Förutom risken att man glömmer bort att ladda den på kvällen, men det får man på något sätt. Precis. En annan schysst grej var faktiskt att min förra Razer Blade kom med en gigantisk extern power supply, 240 volt eller watt, sån rejäl. Det gör den här också, men den här går också nu och laddar via USB-C. Så jag köpte faktiskt till ifrån Acer en liten USB-C 100 watt laddare istället. Mm. Och det de säger där, det är att så länge man kör vanligt och inte stressar maskinen, så liksom den klockar ju ner då ifall man kör på 100 wattbrickan. Men det är okej, för att jag tänker mig att den kommer jag använda som att jag tar med den när jag sitter på café eller på working space. Eller om man inte vill släpa den här jättestora brickan. Liksom. Plus att jag får laddning till telefonen och alla andra de grejerna. Så det är nice. Ja. Anton, provat Ubuntu. Alla säger att det bara borde funka. Alltså... Jag har provat allt. Tobbe säger att hans nuvarande XPS är 20 timmar i specken och normalt får han ut 5. Ja, precis. Det är det jag menar. Att de där, jag vet inte riktigt hur de får fram de där batteritimmar, men alltså det känns bara som att man tar det största talet som man fick någon gång när man körde under väldigt specifika omständigheter. Men... det är svårt att motivera Ryzen och Intel på laptop när Apple har M1. Jag håller med. Jag hade också jättesvårt att välja den här över en M1. Men just de här två grejerna, att det var inte riktigt där med alla verktyg jag behöver. Och jag har kollegor som har haft problem med att få det att funka. Att det inte fanns den lite högre high-end laptopen ute än. Ja, just det. Gjorde att, men jag kör den här. Så nästa gång jag behöver köpa en ny laptop om 3 år. Då är det mycket möjligt att M1 som kommer vara en M3 eller någonting, antar jag. Kommer vara mindblowingly bra, liksom. Ja, det var allt om min hårdvara. Har du några frågor? Nej, alltså batteri och sånt och vilka kärnor som valdes och sånt, det har ju avhandlat. Ja. Det är ganska nice faktiskt att ha 16 threads i sin laptop. Alltså det hittar man inte på jättemånga laptops, gissar jag. Nej, det är liksom, det är lika många cores och threads som det är på min desktop. Det är galet faktiskt. men det är bra när man sitter i såna här gamla programmeringsspråk som fortfarande behöver kompileras och behöver massivt parallellt. Så det är ändå coolt att det har, att AMDs VR många cores har kommit ända vägen ner till laptopen nu. Ja, verkligen. Jo, just det. Det sa vi inte, men jobbar du fortfarande intensivt via VSL eller var det en tidigare setup? Jag är ju både och, men jag ska säga att oftast när jag kompilerar någonting på Linux så SSO är ju inte min threadripper. Ja, just det. Då är du inte inblandad. Det är väldigt sällan jag behöver bygga saker på Linux lokalt, utan det är ju om jag gör någonting väldigt specifikt som jag vill testa och inte vill ha latency bort till min threadripper. Det beror på lite grann vad jag är och hur jag gör. Men så framförallt så när jag kompilerar någonting lokalt på laptopen så är det ju
att jag körde via Windows, alltså körde med Visual Studio. Ja, just det. Men ja, alltså jag har ju möjligheten att plocka upp en... Jag kör ju allt, jag gör ju allting annat i VSL. Mm. Jag hatar ju Windows Commander CMD input, utan jag plockar ju hellre upp VSL-skalet, går in i och gör mina filoperationer liksom. Ja, just det. Så. Ja. Det var väl det om hårdvaran, tror jag. Mm. Ska vi prata... Vad kör du nu förresten? Du kör någon M1-laptop, eller? Nej, jobbdatorn har jag fortfarande inte bytt ut. Så jag har ju en... Nej, okej. Okay. Det är ju en 2016 MacBook Pro. Oj. 15. Så att, det kanske är dags för en ny snurr. Den både fläktar och har kort batteritid. Och blir varm. Och tangentbordet börjar bli dåligt. Men annars är det bra. Men nej, men det är ju... Det är inte jobbets fel heller. Jag är ju i... generation, så jag kan ju egentligen begära en ny när jag vill. Men jag är precis som du och tänker, använd de där M2. Jag får i alla fall vänta och se vad de är. Vi hoppas väl att det blir någonting nu i oktober, november. Det är väl det som ryktena säger. Och jag vet att halva företaget på våran sida sitter ju och väntar på dem. Mm. Det är många som har sagt så här, nu är det dags. Men alla väntar liksom på att de ska släppas för att se vad det blir för någonting. Ja, men exakt. Sen har jag en M1 Mac Mini som hemmadator. Ja, just det är så det är. Ja. Och den är ju väldigt mysig, det är den jag spelar in på nu till exempel, för att den gör ju aldrig något väsen av sig. Den bara står där och tar emot allt man skickar till. Ja, precis. Ja, jag grämmer mig fortfarande över att när jag behövde köpa en Mac Mini så var det liksom veckor innan de släppte en M1. Så jag är fortfarande Intel-maskinen som låter mycket här. Men å andra sidan så tror jag vet inte om jag skulle ha kunnat göra mitt jobb. Och nej. I alla fall inte för ett år sedan. Nej, det är sant. Det kanske idag, men det är liksom lite svårt sådär. Mm. Ja, vi får väl se. Jag tror definitivt att M1 är... framtiden. Men å andra sidan så är det jäkligt bra att vi har konkurrens på CPU. Ja, det behövs ju verkligen. Det är inte bara Intel, utan vi har tre stycken liksom som är och spelar i samma klass. Och det tycker jag är... Ja, det är fantastiskt. Väldigt bra för alla. Mm. Ja, men visst. Utom möjligtvis Intel som har totalt monopol. Men så går det när man sitter och gör ingenting på väldigt länge. Ja, precis. Faktiskt. De har sina egna problem. Ska vi prata lite Kubernetes? Ja. Lätta ditt hjärta så. Vad har du för erfarenhet av Kubernetes? Det var ganska exakt noll. Jag tror att någon satte upp någon testgrej på jobbet som vi gjorde någonting lite med. Och sen så låg den mest där. Möjligt att vi har någon tjänst som fortfarande kör via Kubernetes av någon anledning. För att ingen har brytt sig om att ändra på det. Men... Nej, så jag är i princip på noll. Mm. Du vet ungefär vad det är, eller? Ja, det är sådär orkestrering av virtuella maskiner som i Docker, så att man lägger på ett lager till som ska skala runt och ha sig. Och så skriver man YAML. Ja, och framförallt är det ju väldigt bra när man har en tjänst som skalar upp och ner och man vill försöka optimera inte bara prestandan men också kostnaden i molnet. Just det. Tanken är ju att du med massa olika verktyg och konfigurationer då kan styra hela din molndeployment ifrån ett system. Just det. Och det är ju, som jag förstår det, jag är inte jätteduktig på Kubernetes ska jag inte säga, men jag har kört en liten crash course på sistone. Jag ska komma in på varför alldeles strax. Mm. Men det är ju en Google-produkt ifrån början. Men det som är fördelen med den nu för tiden, det är ju att alla stora molnleverantörer har Kubernetes som man kan liksom haka in i. Så om du vill deploya ett gäng olika molntjänster på AWS eller Azure eller hos Google, så kan du göra det via ett Kubernetes interface och alla kör liksom samma grej mer eller mindre. Och tanken är ju då att det här är ju verkligen intressant och nyttigt för dig om du har flera olika container, säg att du har front-end, back-end, databas och du behöver kunna skala liksom alla delar av det hela
på olika sätt. Mm. Det är då liksom Kubernetes verkligen kommer in och börjar jobba. Liksom. Mm. Sen är det väldigt stort och väldigt komplicerat. Ja. Varför är jag involverad i det? Det här är ju, vi har flyttat över helt till Kubernetes våra molntjänster. Ja. Så våran ops-avdelning har ju liksom suttit och, jag tror de började för ett år sedan och liksom verkligen seriöst investera i det. Och nu är stort sett allting flyttat över dit. Ifrån hemmabyggt molnorkestrering till det här då. Är väl den resan vi gjorde. Och det var ju för att, ja, men det var mycket mer vältestat och fungerade mycket bättre tillsammans med allting annat då. Just det. Så man behövde inte hålla på att bygga en massa egen saker. Och nej, det är ju värt en del. Det är värt väldigt mycket för en liten organisation som vi ändå är. Men, jag ramlade in på det här för att vi har ju väldigt länge kört Jenkins som var en CI. Och det är ju det systemet jag är ansvarig för. Just det. Av olika anledningar så har ju vi kört, vi behöver ju ganska mycket CPU-kraft. Och vi har kört väldigt länge alltihopa i en egen hostad miljö. Vi har en co-location center och vi har ett gäng servrar som vi liksom har satt in i ett rack där. Och så har vi kört Zen, tror jag, som har varit vår virtuella orkestrering där liksom. Och sen så har vi då hanterat allt det här i Jenkins och försökt sätta upp då, de här jobben behöver så här många agents och liksom, så får man hålla på och pyssla sådär. Men det har blivit mer och mer ohållbart. Projekten har blivit större, pipelines har blivit fler. Vi har haft mycket problem med att vi får sitta och köra otroligt mycket maintenance på särskilt Windows agents och ja, det har varit mycket strul liksom. Och vi har märkt att dessutom säger det så att vi den hårdvaran som vi har i det här co-location centret är ju inte senaste modellen. den brukar inte fortsätta uppdatera sig. Det är jättejobbigt. Nej, det kommer inte ny hårdvara bara random dit. Som patch. Jag har väl haft den här liksom återkommande mardrömmen om att helt plötsligt en dag så tappar vi hälften av våra agenter och sen kan vi inte släppa en enda ny mjukvara överhuvudtaget. Och det är inte så bara att den här håller på att bygga våra C++-bit. Det här, det är liksom allt. Ja. Det är hur vi deployar till vår molnet, hur Android, iOS, alltihopa liksom byggs ju här. Det är ju allt. Vi skulle ju försvinner det så, eller går det sönder så kan vi inte göra, vi kan inte få ut en ny uppdatering. Nej, det på någonting. Och det är inte bra. Nej, det är bara för att vara tydlig. Och då som ansvarig för det här så har jag ju haft den här återkommande mardrömmen om att det här kommer ända så kommer det här bara, det är ju liksom hårdvara som är 5-6 år gammal. Ja, visst. Och det, man vet ju att det kommer ju inte hålla för evigt. Nej, så är det ju. Och det kommer ju vara skitjobbigt den dagen. Visst, vi har backups, men det är fortfarande jobbigt. Mm. Det är liksom, så är det. Så vi har letat efter nya lösningar. Och våran lösning väldigt länge har ju varit då att ja, men det vi vill göra är kanske att flytta några centrala delar till molnet. Och sen så fortsätta utnyttja våran lokala kraft och agenter i molnet för att slippa betala för allting kör i molnet. Just det. Och det här har länge varit baserat på uträkningar av vad det skulle kosta att köra det i molnet. Som kanske inte var supervetenskapliga. men så vi har tittat runt på en massa olika system. Vi har haft team som har testat att köra på GitHub Actions. Vi har haft team som har testat andra möjligheter och vi har försökt hitta liksom en lösning som ska funka för oss som inte blir svindyr och men som också reducerar hur mycket jobb det är för ops och för oss att liksom hantera alltihopa. Ja, just det. Och
Samtidigt som det här hände så började våran kontakt då på Cloudbees som gör Jenkins höra av sig till oss och säga hur går det för er nu för tiden? Vad kör ni för något då? Och vi var så här, ja men vi vet inte hur länge vi blir kvar här så vi behöver liksom inte investera så mycket i det. Vi försöker hitta en annan lösning som funkar bättre. Bla bla bla. Och sen så övertygade hon i alla fall våran account manager där att men vill inte titta i alla fall på våran senaste produkt? Ja men jag kan titta på er senaste produkt. Och det är då en Jenkins, en del av Jenkins kan man väl säga som kör helt i Kubernetes. Och är helt, alla agenter och sånt är liksom kör i Kubernetes. Och vi tänkte väl att ja men vi får nästan testa det här och se hur det funkar. Och det har faktiskt funkat överväntan bra ska jag säga. Så vi har nu deployat en ny version av Jenkins som heter Cloudbees CI som kör i våran existerande AWS Kubernetes miljö. Där jag ifrån interfacet egentligen bara klick hur många agenter jag vill ha och det skalar upp automatiskt och man kan välja hur många CPU varje node ska ha och liksom liknande saker. Så jag kan, ett jobb som bara kör lintar node-filer behöver inte ha så många CPU utan nice. Men däremot om du ska bygga då en stor C++-grej, då kan du välja att slänga 32 cores på den liksom. Och då, eftersom det här är helt byggt på Kubernetes och jag på något sätt är ansvarig för det hela, så har jag då fått lära mig då hur man använder Kubernetes och skriva alla de här YAML-filerna för att få saker ut. För det är någonting som händer där med, i och med att man har gått över till de här moderna. Alla verkar älska att ha YAML som sitt konfigurationsformat. Ja, varför är det så? Jag tror, eller min erfarenhet av YAML efter att ha nu skrivit väldigt mycket YAML de senaste veckorna, det är att det är extremt lättöversiktligt när du har en enkel konfiguration. Mm. Om du vill ha en lista med, alltså om du tänker dig det enklaste konfigurationsformatet vi har, det är typ en INI-fil, eller hur? Du har nycklar och så har du strängar eller siffror och så är det bra så. Och sen kan du ha JSON och XML som har varit extremt populärt. Men det blir ju väldigt pratigt för att göra väldigt enkla grejer. Så blir det väldigt mycket. Mm. Men YAML på något sätt är ju bra när man ska ha väldigt små konfigurationsfiler. Mm. Men som exempel här då. Det här är ju min senaste variant alltså. Jag konfigurerar ju då även Jenkins med YAML. Man har konfigurationen för Cloudbees CI eller Jenkins. Liksom känns samma. Det är YAML. Så då checkar jag in en YAML-fil i ett GitHub-repo som den plockar ner och så konfigurerar den sig själv därifrån. Mm. Inuti den YAML-filen så finns det en YAML-fil för att konfigurera mina Kubernetes-pods. Som jag då lägger till inuti den här konfigurationsfilen för Cloudbees CI så ligger det en YAML-fil. Och sen så måste jag embedda hela den här Cloudbees-konfigurationen i Kubernetes-config-map som också är en YAML-fil. Så det är alltså en YAML-fil inuti en YAML-fil inuti en YAML-fil. Ja, men det här måste vara den enklaste lösningen. Okej. Okay. Och där kan jag berätta, där måste man verkligen ha tungan rätt i mun när man har rätt inventering. För annars så skriver du liksom attribut på helt fel ställen i filen. Jag tror inte att det här är inte ett grundproblem i YAML i sig, utan det är bara hela den här setupen blir bara ja, men it's YAML all the way down, som vi säger. Ja, det verkar det vara. Men för det känns som det är det jag brukar höra också, att YAML blir så besvärligt så fort det blir lite mer komplext.
Men det kanske ändå är det minst besvärliga alternativet för sådana grejer. Jag tror väl att alla det är väl sådär att alla konfigurationsfilsformat, så fort du börjar göra det komplext så blir det komplext. Mm. Det är svårt att få ett konfigurationsfilsformat att gömma komplexiteten av en komplicerad config. Ja, jo, så är det ju. Men, och jag hade nog inte varit lyckligare om hela den här konfigurationen var i JSON heller. Alltså jag tror inte det hade gjort mig gjort att det hade varit enklare att hålla tungan rätt i mun om det hade varit en JSON-fil eller inte en JSON-fil eller inte en JSON-fil. Nej. Det hade inte gjort saker och ting lättare. Det är jag helt övertygad om. Ja. Utan det är ju komplexiteten här är ju just komplexiteten i hela setupen. Mm. Och det är väl det enda som jag måste säga att jag är lite rädd för att de sakerna jag har kört här nu i Proof of Concept, när det funkar så är det ju otroligt coolt. För då säger jag, hej, ge mig 20 stycken agenter som ska bygga C++ i den här containern som innehåller liksom kompilator, inklusive på Windows. Så säger jag, ge mig en Windows-container som innehåller Visual Studio av den här versionen. Och det kommer ju underlätta mitt liv så mycket så att du inte förstår. För att innan så har det varit så här, koppla upp till VPN, köra RDP och göra dina inställningar. Åh, shit, vi måste rulla tillbaka. Ja, då får vi hitta liksom den VM:en och rulla tillbaka. Ja, det har varit liksom helt hopplöst. Soppa. Precis, men nu kan jag ha en container med Windows och Visual Studio. Och det är i och för sig en helt annan historia om hur Windows absolut inte är gjort för att bli intryckt i en Docker-container. Nej, men det går. Det kan jag säga att det funkar, men när liksom en Docker-container är 10 gig så inser man att det här är nog inte riktigt optimerat för just det här use caset. Liksom. Nej, kanske inte alls. det tar en timme för oss att bygga Windows-containern jämfört med 2 minuter som det tar att bygga Linux-container. Ja, just det. Det gör ju saker och ting lite besvärligt. Men det är bättre än alternativet. Som det är. Men när allting det här funkar så är det ju hur smidigt som helst. Snygg pipeline som liksom automatiskt skalar upp. Vi har en autoscaler som ser till att vi får de här så vi inte betalar för de här agenterna när vi inte använder dem. Och det är rätt coolt. Man ser hur många agenter som är igång under veckodagarna och sen så helt plötsligt på helgen så bara noll instanser uppe av allt liksom. Så det är rätt coolt. Det funkar. Det sparar ju enorma pengar jämfört med att bara köra de här VM:erna hela tiden. Jag kan tro det. Men när någonting går fel, då är det ett jäkla åbäke att felsöka. Alltså. Det är ju, du får ju felmeddelanden som är helt kryptiska. Mm. Och då är jag ändå van vid vad en C++-kompilator säger när den får ett template-fel. Ja, precis. Du kan det med kryptiska meddelanden. Ja, visst. Nej, men du får en JSON-dump tillbaka som säger att vad var det jag fick häromdagen när jag höll på. Jag ska bara läsa det här felmeddelandet så ska du se ifall du förstår vad den försöker säga. det skulle ju kunna hända. Nu ska vi se här. Det här är bra radio. Här. 18 nodes didn't match the pod affinity selector. 2 nodes had taint and the pod didn't tolerate 2 nodes that had the taint that the pod didn't tolerate. 3 nodes had the taint proxy that the pod didn't tolerate. Jag tänker att det då man tar in en exorcist. Och det där fick jag då i en JSON tillbaka ifrån någon, jag tror att en affinity är hur du beskriver vilken node som din scaler ska välja. Men det är ju liksom, när man inte har någon aning om hur hela det här systemet hänger ihop och inte har jobbat med det, hur, liksom, så är det ju helt hopplöst att förstå. Och likadant så måste jag säga att ibland när man konfigurerar särskilt hur Kubernetes ska välja vilka noder den ska plocka och hur den ska, om den ska kunna starta flera stycken
poddar på samma nod och sådana saker. Det blir bara helt magiskt i slutändan hur det funkar. Mm. Så ja, det här är väl det jag är rädd för, att när vi rullar ut det här och det här ska funka för hela företaget, hur mycket sådana här riktigt besvärliga problem kommer vi få då? Mm. Då kommer de att gå och gräva sig igenom. Det är väl en del av erfarenheten också, att lära sig när saker går fel och vad det betyder. Men jag måste säga att jag älskar funktionaliteten när det funkar. Och det känns så coolt att bara i en YAML-fil säga vilken konfiguration på noden du ska ha och bara välja den ifrån sin pipeline, och så får man köra den alla ens containrar och det går fort och det är snabbt och det är liksom häftigt. Ja, det är läskigt med sådana grejer. Ja. Det är så pass stor eller så pass hög. Jo, men det är väl också den här diskussion vi har kommit in i förut, att när ett framework där är för stort liksom, det är samma sak i när man skriver sitt React-grej liksom. När saker och ting går fel i där, så är det ju också svårt, för det är så många delar, det är så många lager, och vet precis liksom inte vart det går fel. Nej, precis. Man kan säga det är väl mycket det, att lära sig hur man gräver sig ner i den där kedjan när det behövs. För jag menar, på den abstrakta Kubernetes-nivån så ser man kanske inte den grejen, men om man vet hur man går in till, borrar sig ner till nästa nivå, så kan man hitta det som man faktiskt själv var ute efter. Ja, det är spännande. Och lite läskigt. Ja, jo, men så är det ju. Och det, jag tror väl att det är en ganska universell känsla när man står inför ett stort framework som man ska lära sig från scratch. Att det blir lätt komplicerat. Ja, precis. Och det jag har ju suttit helt... Det har ju tagit mig flera veckor att bara få upp de enklaste pipelines, för att det finns så många delar som jag inte förstår och måste lära mig. Ja, just det. Och jag vet inte, det här är väl någon sån här inbyggd grej hos mig själv, men jag känner mig hyfsat värdelös i mitt jobb när jag inte, när jag inte får resultat av det. Ja, så mycket igenkänning på det. Ja. Men jag har en väldigt bra chef, och vi har pratat om det här väldigt mycket, och hon säger det liksom, att ja, men du får inse att det är ingen av oss som förstår det här. hur CloudWiz hänger ihop med Kubernetes, och hur vi bygger liksom C++ i en container som är liksom, så det, att det här tar tid och liksom få rätt, det får det göra, och den tiden är väl investerad, för vi lägger den på rätt saker, att vi lär oss det här. Ja. Så hon är ju väldigt bra på att peppa mig på det sättet. Ja. Men jag kan ju säga att det är väldigt frustrerande när man sitter där och saker och ting som man vet hur det funkar i dagsläget och vet hur man ska göra i dagsläget, och så sitter man där i ett system och man har alla de här lagren och man försöker liksom lista ut det. Ja, men det är ju liksom bara att jag tror man får tänka att det är okej att lära sig saker ta tid. Mm. Det är någonting som jag tror vi väldigt sällan säger högt, om man inte annat. Nej, men det är sant. Speciellt inte när det är sådana grejer som är så pass stora och otydliga i kanterna. Det är en sak om man säger att man ska lära sig det här nya ramverket. Sånt säger väl folk ändå ganska ofta. I och för sig, det finns det väl också något sådant underförstått att det går väl ganska snabbt. Det är väl så. Ja, ja, men visst. Alltså, man vill ju ändå se resultat. Och jag menar, det är ju en sak ifrån att komma upp och få en proof of concept som säger hello world. Liksom. Och sen ska man därifrån ta det till att nu byggs Plex Media Server på 20 nodes i parallellt med 15 olika operativsystem inblandat. Liksom. Ja, det är ganska stor skillnad däremellan. Ja, det tar ett tag innan man är hela vägen igenom. Det gör ju det. Och
jag tror att, att den som är mest frustrerad över det är jag, inte någon annan. Nej, men precis. Och det är väl den där känslan man alltid får kämpa med på något sätt. Ja, men det är så här, det hjälper mig inte att veta att ingen annan här har mer koll eller kan göra det bättre just nu. Jag förstår intellektuellt att det är okej, men... Precis. Emil säger i chatten att jag har ju drömchefen. Hon är väldigt, väldigt bra. Och det måste jag säga att det trodde jag inte när jag bytte chef för fjärde gången på 3 år eller någonting. Ja. Så var det mest bara så här, nej, jag orkar faktiskt inte skapa en ny relation med en till chef. Nej, visst. Men hon har varit super, bara de 2-3 månader hon har jobbat här så har hon verkligen varit en av de bästa managers jag har jobbat för. Det är ju härligt. Rätt person på rätt ställe låter som. Definitivt. Det, jag tror också att vi har ju kommit dit som företag där vi inte bara behöver anställa folk ifrån vårat community. Utan vi kan faktiskt anställa folk som har väldigt stor erfarenhet ifrån branschen också. Mm. Och hon kommer faktiskt, min nya chef, hon drev Starbucks.com. Ja, den lilla tjänsten. Innan. och var ansvarig för den biten som gör när man lägger en beställning, att det kommer ut i butiken och att någon ser det där. Ingen press men nej, och så hon bara, ja men det är schysst liksom, här sitter jag med ett team på 10 personer, det är ganska mycket skönare än att ha 150 konsulter som jag hade under mig innan. Ja men exakt. Så ja, det har faktiskt varit sjukt bra. Även fast jag var extremt anti i början. Ja, precis. Men det visar ju bara återigen att man ska inte, man måste ge varenda person liksom en ärlig chans, för att det är så lätt att känna till en början med, nej men jag vill inte ha en ny, eller jag vill inte ha en ny chef, och vad hon för, ja hon har kört Starbucks, vad har det med min Jenkins installation att göra? Men, ja men precis. Liksom, är svåra att få en känsla av förrän man faktiskt har, ja. Har jobbat med dem. Ja, men det är ju det. Det är det. Man måste ge det tid. Så här, kom ihåg. Släppa första intrycken när det visar sig inte stämma längre. Ja. Ja, nej men det var väl det om... vi får väl återkomma till det här ämnet. Ja. När jag har faktiskt någonting som fungerar. Och inte bara ett proof of concept. Får vi se vad jag tycker då. Då kanske jag kommer tillbaka och säger, det här var den sämsta idén någonsin, bränn ner alltihopa till grunden. Jag funderar på det, alltså, finns det några sådana där större seriösa alternativ till Kubernetes när man kommer upp på den nivån? Alltså det vi körde ju någonting innan som heter Mesos, tror jag. Ja, det har jag hört namnet. Men jag tror väl att Kubernetes var det som mycket vann. Just för att nästan alla stora cloud-operatörer har anammat det. Mm. Ja, det är klart. Och då är det svårt att på något sätt säga att någon annan ska köra. Men jag tror, det som jag har sett och som jag tror händer om och om igen, det är ju också att nu har branschen fått en ny hammare och nu försöker man spika varenda spik med den hammaren. Just det. Och Kubernetes är extremt stort ramverk som är otroligt komplext. Och det löser väldigt många problem som många har som driver stora cloud-tjänster. Men jag skulle säga att man ska nog tänka efter om man behöver ett sånt stort ramverk överhuvudtaget. Ja, det är väl det som är den intressanta frågan. Innan man hoppar rakt in i det. Mm. Och jag tror att man ser verkligen fördelarna med Kubernetes när du behöver ha en miljö som skalar upp och ner dynamiskt. Och du har många olika
delar i tjänsten som du kör i olika containers. Det är där du börjar se just det. En stor fördel av det. Mm. Men jag vet ju att som liksom det teamet som driver våran video on demand tjänst, de har ju byggt sin tjänst på ett sånt sätt så att från början att det är mikrotjänster som där de kan uppdatera olika delar av tjänsten utan att påverka hela miljön. Ja, just det. Och en sån typ av utrullning tror jag inte skulle funka om man inte har ett system som Kubernetes. Nej, just det. Du ska kunna rycka delarna och allt sånt där. Ja, precis. Och det skalas upp och det skalas ner och det går upp och hej och hå och det händer massa magiska grejer. Och man kan ju bygga väldigt mycket kod runt det själva, men jag tror att där är det ju bra och skönt att bara kunna säga hej, vi går till AWS och de har redan en Kubernetes så att jag behöver bara plocka in mina grejer där och så kör vi. Ja, då har man ju verkligen tjänat något på det. Komplexitetsminskning på det sättet. Precis, och sen som sagt var så finns det mycket pengar att spara genom att ha en miljö som skalar upp och ner automatiskt istället för att man allokerar att man ska ha de här typen av VMs. Just det. Alltid. Mm. Så jag tror att det finns mycket bra. Jag tror att man ska inte underskatta hur mycket erfarenhet man behöver ha för att få det att funka väl. Nej, men exakt. Det är också en grej som bidrar till den där osäkerhetskänslan när man sitter och försöker komma in i det, tänker jag. Ja, visst. Visst, och jag menar, samma problem som man har i andra tjänster har man också här. Alltså det är ofta så tror jag att det är en mentalitet jag ser hos väldigt många utvecklare. Det är att, men har vi bara rätt verktyg så löser sig alla våra problem. Ja, just det. Och det är likadant den här diskussionen. Ja, men om vi bara använder Rust så löser vi alla problem som C++ har. Ja, precis. Om vi bara byter till Node och kör det i container i microservices i ett stort Kubernetes så löser vi alla våra problem. Nej, man måste också förstå saker och ting på ett annat sätt. Vi hade ett problem där vi har haft problem med våran video-on-demand-tjänst där. Ett visst klockslag varje dag så bara dör hela tjänsten. Nej, det är inte bra. Och det har tagit liksom det här teamet och ops-teamet och alla egentligen på företaget och felsöka för att försöka hitta vad det var för någonting. Och det var liksom en superkomplicerad interaktion mellan databasen och antalet connections databasen gjorde till frontenden. När en klient kom och frågade någonting ifrån frontenden. Ja. Och det tog otroligt lång tid att lösa. Och det var ingenting som löstes med en ny autoskalare. Utan det var en interaktion i koden som behövde funderas ut. Så jag tror att man ska vara väldigt försiktig och säga att här är lösningen på alla problem i världen. Och samtidigt så kan man absolut få mycket nytta av de här verktygen också. Det är vart vi är i dagsläget och hur vi klarar av att skala enorma molntjänster jämfört med hur det var i början av internet. Skulle man förklara det för webbutvecklare på 2000-talet så är det ju liksom som att säga vi gör magiska grejer i molnet. Liksom. Ja, det, precis. Det, så är det ju. Så att man ska inte heller säga att det löser inga problem, för det gör det ju uppenbarligen. Ja, det gäller bara att man har koll på vad det är man löser och hur. Man ska inte tro att man inte som vanligt, så rätt verktyg på rätt plats. Ja, det är liksom det som jag återkommer till i det här programmet, jag vet inte hur många gånger. Men man måste tänka efter vilket verktyg man använder. Och när det, även fast det är det nya coola, så kanske det inte är rätt för just det du gör just nu. Nej, men exakt. Nej, det blir spännande att se hur det tar vägen. Ja, det var en timme. Ja, tydligen. Märkligt. Det gick fort. Det var kul att köra. Jag hoppas ni som har tittat live tyckte det var roligt. Jag hoppas att ni som lyssnar på podcasten efteråt inte tycker, gud vad dryg de är som bara sitter och pratar med live.
folket. Men nästa gång så kan ni vara med om vi sänder live igen. Det vet vi inte. Men då ska vi försöka twittra om det också. Så att... Ja, då ska vi twittra om det. Vi kanske till och med kan planera det en dag innan. Så att vi liksom kan säga till folk imorgon. Det hade varit coolt. Det hade varit häftigt. Men om ni tyckte om att vara här live, om ni tyckte att det var en kul grej, så säg gärna till oss på Slack eller någonting att ni tycker att vi ska fortsätta köra. Precis. Det kanske hade varit en sån här schysst morgonrutin att logga på och köra ett avsnitt. Ja, men precis. Snacka avsnitt. Det är inspirerat. Mm. Jag är starkt positiv. Ha det fint allihopa. Och så hörs vi igen. Det gör vi. Tusen tack för att du lyssnade på Kodsnack. Vill du stödja oss, tipsa en bekant om podden eller lämna en recension i till exempel iTunes. Du kan också köpa prylar med Kodsnacktryck eller stödja oss med en kaffe på coffee.com. Alla länkar och alla avsnitt finns på kodsnack.se. Och vill du vara med i vår extremt trevliga Slack, mejla info@kodsnack.se så skickar vi en inbjudan.